Välkomna till Fotsnack instruktion. Idag ska vi prata om det förbjudna S-ordet som aldrig uttalas. Jag har slagit fantastiskt bra hjärnslag i år. Bra från 10. Och i grund och botten så handlar det om att jag i många år har haft mitt huvud här bak. Och nu efter lektion för 2 år sedan flyttade jag härifrån mitt huvud så att huvudet är paritet med boll och klubban, till och med lite framför. Jag har fått en otrolig skillnad i raket och sånt, perfekt. Men i år när det spelet går så bra så har jag börjat slagit socket något så vansinnigt många. Så att jag till och med varit på väg gått av banan. Och jag har provat kortare baksving, jag har provat lite tempo, jag har provat lite grepp, hänger kvar huvudet. Ingenting har funkat. Men tack vare YouTube så vill jag faktiskt slå ett slag för ett tips som jag fick. Som jag är inte botad, men jag är inte lika sjuk längre. Som bygger på att du inte ändrar någonting. Men precis på samma sätt som du ibland toppar bollen, träffar för högt upp. Eller duffar bollen, träffar för långt ner. Så måste du även justera höger till vänster så att du träffar här inne det här hemska slaget då. För att lära sig det så lägger man den bollen man ska slå och en annan boll strax in till. Det vill säga, skulle jag komma in och slå en socket så kommer den andra bollen också flytta på sig. Jag tror rätt på det här och jag har nu slagit kanske 100 bollar och 3 socker. Så att ett kanontips att ta med sig. Vi ska se, vi testar den korta flaggan här. Avstånd kanske 15 meter. Mycket känsligt slag. Gäller att ha ett lugnt tempo. Vanlig uppställning, vanligt grepp, vanlig vikt. Jag blir lite nervös när man filmar så det blev lite långt. Får se om vi kan kalibrera. Flyttar in till en boll till. Ner med tempot ytterligare. Där var det tendens på socket. Det märker man direkt på att den där bollen stack iväg. Och då får man besked att ha svingspåret var inte riktigt hundra där. Nytt försök, ner med tempot. Där har vi det. Och då kanske man till och med ska våga slå ett slag utan en boll till. Tempot ner, lita på svingspåret. Botad eller på väg att bli. Nu går vi till bunken och ska prata om Mats Romans sockerproblem att ta sig ur bunken. Häng med! Ja, då har vi instruktion nummer 2. Vi har förflyttat oss till en bunker. Kommer slå korta bunkerslag. Ni som känner mig sedan gammalt vet ju att jag älskade bunkrar. Fram till för 15 år sedan så kunde jag gå ner och slå upp bollen och upp och inputta överallt. Men jag kommer ihåg här på Hooks parkbana på 4:an började en topp för cirka 15 år sedan och så började jag tänka. Jag tar mig ur bunken om jag bara håller rätt tempo. Men god vän Mats har gett mig tips som gör att det börjar se bättre ut där också. Och han fick själv det tipset. Mats liksom Hitler hade enorma problem här för ett par veckor sedan. Han kom ju inte ur bunken. Han stod i övningsbunken här. Han försökte. Han fick inte upp bollen överhuvudtaget. Då var det en annan spelare till som frågade om Mats möjligtvis ville ha lite hjälp. Och Mats tyckte det var lite pinsamt. Sa, tror det eller ej, jag har ju handikapp 3 men jag kommer inte ur bunken. Och då började den andra killen fråga. För det första, det ser inte ut som du vill ta dig ur bunken. Vill du det? Och då förstod Mats att det var något som inte var rätt. Mats fick nya rutiner. Innan du går ner i bunken så ställ dig och provsvinga några gånger så du verkligen känner bouncen. Verkligen, det är den du ska slå med. Du kan gärna öppna klubban lite mer.
tänk på det med bamsen du ska slå. Behåll den känslan och gå fram där. När du kommer hit så ska du tänka att du ser målet och inte målvakten. Bollen ska nära flaggan. Med bamsen, lätta sanden kanske 2 mm inom bollen. Mycket lugnt tempo. Samma rutin. Tillbaka. Hitta bouncen. Känn den känslan. Ta med dig den ner i bunkern. Se målet. Bollen ska nära pinnen. Lugnt tempo. 2 mm innan bollen. Botad. Och en bra tur och lycka till på golfbanan. Det ska jag göra. Ha det hårt. Fantastiskt bra drive och så skönt att det är så. Vi kör händerna i hålet. Mats, jag vill ju ha kort baksving. Och sen vill vi accelerera igenom. Så att händerna verkligen går ända in i koppen. Ska vi se om vi lyckas med detta. Sikta in oss. Huvudet ner. Oh. Det finns ingen rättvisa som någon hade sagt. Det var riktigt bra. Juhu!